matcher. Sen spelade han i Walsall i England. Han blev skadad där. Och här är läge för assyriska Josef! Och vi har 1-0 för gästerna. Christer Josef utnyttjar att Åkesson är ur position. Bollen studsar fram och det är en kylig chip som ger gästerna ledningen. Christer Josef som nu är tillbaka i assyriska. Så här gick det till, en långboll. Och den där rensningen från Freddy Winst är ju inte särskilt lyckosam. Snabb i tanken är han, Christer Josef. Det är ju Nilssons löpning som ställer till det för Värnamo. Och så ett vackert, tjusigt, väl avvägt lobbavslut från Josef. Alltså nu för hemmalaget, Djibali får se upp. Ja, spelar bra till Cederqvist. Titta på Per Cederqvist nu. Ja, spelar också Kosica, når den och då har vi 1-1. Ja, Värnamo gör det så vackert hela vägen fram. Och Per Cederqvist visar ju prov på att snabbheten finns kvar när han petar fram bollen till Dzenis Kosica och 1-1. Kosicas fjärde mål den här säsongen. Och det behövdes bara en liten lätt lyftning för att få in det första målet. Ja, en mycket lyckosam kontring. Det är Goto som hittar Djibali. Som hittar Cederqvist som sen lirkar den vidare. Mellan benen också på Malmborg. Ja, så ska en kontring göras. Ingen offside på Blanko Leschuk. Och så satsade man ju fram med väldigt många spelare. Titta på snabbheten nu. Här kommer Cederqvist. Bra löpning Per Cederqvist. I mål! 2-1 IFK Värnamo! Ja, det är så vackert! Per Cederqvist med sitt sjätte mål för säsongen. Han spelade fram till 1-1. Och han gör på egen hand 2-1 med en väldigt fin löpning. Och det är en kontring igen. Den här passningen från Kosica är ju briljant. Och lyftningen från Cederqvist. Ja, den är bra. Minst sagt. Ja, vi ser två sådana där avslut. Nästan alla tre har varit lätta chippavslut. Inga hårda skott i den här matchen. Ja, Värnamo har vänt. Cederqvist är stark i kroppen här. Ja, det här är fint. Djibali, och då är det en stor yta. En jätteyta för Djibali. Spelar, bollen studsar och här kan det bli i mål! 3-1 IFK Värnamo. Ja, assyriskas offensiva satsning gick inte vägen. Istället får man ett mål i baken istället. Per Cederqvist, mannen på alla släppar. Två mål och en målgivande pass den här tisdagskvällen. Det var en snabb omställning igen och det var Djibali som spelade in och lite tursamt via Nilsson fram till Cederqvist. Och det är placeringen, det placerade avslutet har han gjort så många gånger förut.